Ja, det är härligt. Jag har varit i Sverige 3 år nu. Behövde anpassa mig direkt. Östra Afrika, va? Välkommen till Folkets Cykelservice. Jävla soppa! Kan jag få hjälp? Hallå? Så här. Ställa mig. Jag har sådana fucking snöat! Göran har stressat sönder mig. Du är fan dum i huvudet, Leo! Ena sekunden gör det här, andra det här. Säg lite fart nu! Du är inte i Afrika! Fuck, sa du till mig? Den här fucking rasisten kan inte bestämma sig! Ingenting är som han lovade oss när vi började här. Passar inte så kan du åka tillbaka. Allt för att skicka pengar hem till familjen. Det är bra, Leo. Det är bra. Du skickar hem pengar till familjen. Jag ska vara ärlig. Jag känner mig ensam i det här landet. Ibland vill man bara försvinna. Man mår kef för att aldrig få vinna. Lägga sig ner och aldrig mer vakna. Man tänker att på jorden finns inget jag ska sakna. Men jag behöver ha det här jobbet. Min familj i Etiopien behöver mig.